Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle öppna första Look Fantastic Beauty Box för 2020. Jag vet inte om ni har märkt det, men jag har haft ett litet break på Look Fantastic boxarna. Och det har inte varit med flit, utan det har varit lite strul med mina leveranser och sådär. Jag får ju de här boxarna gratis från Look Fantastic. Det är inget samarbete, jag får inte betalt för att göra den här videon, men jag får dem gratis. Och det har varit någon typ av lite hiccup tyvärr i leveransen de två sista boxarna, men nu är vi tillbaka on track. Det jag vill säga också då är som sagt, jag tjänar inga pengar på de här, men jag tror, jag får dubbelkolla det innan videon går upp, att jag har en liten rabattkod att dela med mig av. Oavsett så lämnar jag en reklamlänk till Look Fantastic här nere, där ni kan starta en prenumeration ifall ni själva är sugna på Look Fantastic. Men det är som sagt inget samarbete, jag vill verkligen bara poängtera det. De har gjort de boxarna lite i år, de har ändrat designen lite grann. Jag har för mig att det ser lite skillnad ut inuti också. Jag är skittaggad på och köra vidare på det här. Boxar är ju någonting ni tycker är allra roligast, och min absoluta favoritbox är Look Fantastic av alla jag har öppnat. Så, Look Fantastic Beauty Box. Let's go. Nu kör vi, först ut. Det står här till och med The Revive Edition, January 2020, new design. Det här läser jag ju inte då, för att jag vill diskutera sakerna med, för det första, gult inuti, lever för det. Nej, men jag vill ju diskutera saker mer innan jag läser. För det första, gorgeous Beyoncé på framsidan. Som vanligt i alla Look Fantastic boxarna så får man en L-tidning. Och den här månaden, eller det här året snarare, startar med Beyoncé. Svin, snygg, älskar det. Får alltid så mycket inspiration ifrån tidningarna, så det är alltid lika roligt tycker jag. Det är en grej som jag tycker är extra härligt med Look Fantastic. Nu ska vi se då vad som är här i. Det ser ut som en fullspäckad. Det första som är i boxen då den här månaden är ett spotstick, ett tea tree oil spotstick ifrån Australian Body Care. Och för er som inte vet vad det är, det vet jag direkt. Oh, snygg storlek. Det här är alltså en liten så här, ja precis, roller. Som man kan rolla på till exempel om en finne bryter ut och så. Och tanken är då att tea tree, som både är antibakteriellt och så, torkar ut den lilla finnen. Så tanken är inte att du ska ha det här överallt, för den är säkert ganska högt, vad ska man säga, ganska högt innehåll procentmässigt liksom. Så applicerar den bara precis på aknegrejen och så torkar då finnen ut väldigt snabbt. Kul grej att få, tror att det är en grej som många skulle uppskatta. Jag har sällan speciellt mycket finnar i alla fall, så att jag vet inte om jag nödvändigtvis skulle använda det, men jag vet att det är många som skulle kunna tänka sig det. Nästa grej är ifrån märket Glow, och det här är deras Moon Pads Reusable Makeup Remover Pads 3-pack. Spännande. Jag lever ju för allting återanvändbart när det kommer till sånt här. Vi ska se, här har jag en sax kanske. Jag fick inte upp den så bra, nu ska vi se. Åh, smidigt hörni. Nej, men jag lever ju för allting så här återvinningsbart. Bland annat så är det här en ny hos mig, det här är Lost Swab. Det här är en, nu ska vi se här, en återanvändningsbar tops. Hur fantastiskt. Men i alla fall, tillbaka till den här. Oh, det känns som mikrofiber. Såna här, spännande. De här är jag onekligen supertaggad på. Jag älskar att använda såna här grejer, du vet, för att få bort typ glitter och sånt först. Letar alltid efter bra alternativ att ta bort det med innan jag till exempel rengör ansiktet. Spännande. Och sen tvättar man det bara med tvål i en... spännande, spännande. Spännande. Jättetaggad verkligen. So good. Sedan är det från Lord & Barry en nude lip pencil made to measure, just naked. Och det här ser ut som en väldigt basic nude liner. Jag gillar att det är en sån här, för det första är det färg i botten så man ser vilken färg det är när man har 100 miljoner stycken som jag. Och jag gillar märket, och jag gillar att det är en ganska neutral färg. Vanligtvis så får vi typ röd eller rosa och så, och jag älskar det, men ibland så vill man bara ha en basic bitch lip pencil. And I really like this. Känns som att något luktar, men det var nog antagligen inte den. Nej, jag vet inte. Så än så länge 3 för 3, bra start på året. Sedan har vi någonting ifrån eCooking. Det här är deras moisturizing serum. Jag är rätt säker på att jag har den här. Jag har ganska mycket från eCooking. Väldigt, väldigt trevligt märke. Det är ett danskt märke om jag inte,
om jag inte missminner mig. Ja, Made in Denmark. Det är ett danskt märke, superhög kvalitet på deras produkter. Det är ett sånt där all natural brand. Men för att vara ett sånt här all natural brand då, som jag nödvändigtvis spyr på uttrycket, så har de sjukt bra produkter. Allting, det här är 10 ml. 10 ml serum från det här märket är säkert inte billigt. Och där får man verkligen en chans att se om man tycker om det eller inte. Den där kommer jag definitivt att behålla. Älskar ju fuktserum. Älskar faktiskt det mest av allting. Om jag får välja ett typ av serum så är det lätt fuktserum. Så mycket mycket tackat. Så hittills är det 4 av 4 bra produkter. Sedan är det från märket Mio. Det här har vi fått någon gång innan, det här märket. Det här är deras Skin Tight Body Serum. High Intensity Body Care. Jag älskar ju att smörja kroppen, så den här kan vi bryta. Oj, nej men, det ser verkligen ut som ett serum. Oj, luktar jättestarkt av typ mentol. Wow, feels great. Jag måste kolla vad det är i den här. Åh, oh, luktar skitfräscht, skitgott. Tone smooth titan. Nu ska vi se här. Okej, okay, det är lite såna här, nu börjar det sticka lite, ni vet att det, alltså det är lite så här. Jag tror att det är för att den ska tajta upp allting, typ som en lip plumper funkar. Det här är också distributed by The Hut Group. Det är alltså, The Hut Group är de som äger Look Fantastic och Glossybox bland annat. Så Hut Group är ju liksom deras modeföretag. Och det här ingår i samma, schysst storlek, 30 ml. Ska definitivt sätta vid sängen och använda under en fetare kräm. I like it, I like it a lot. Alltså 5 av 5 bra. Men det är inte sluten. Det är här nu också. Men gud, det är ännu mer saker, nu ska vi se. Det är 2 stycken kvar. Det här är från märket Professional Sebastian. Så är det Dark Oil Shampoo och Balsam. Oj, förlåt, ni kanske vill se, jag bara står och läser. Nu ska vi se. Åh fy. Det här, nej. Jag kommer inte använda, åh fy, jag undrar om det andra luktar lika illa. Det som luktade illa var schampot. Luktar så, åh fy. Inte min grej, doften. Kommer alltså inte testa de här för någon annan av mig. Men alltså överlag, hörni, vilket jävla bra start på det här året. Jättetaggad på de här makeup remover usable grejerna. Verkligen i tiden, jag tycker det är jättekul. De såg nice ut, 3-pack, spännande. Kul med en nude lip liner. Fuktserum, vem älskar inte ett fuktserum? Tea tree oil grejen kommer jag inte behålla själv, men jag tror att många skulle älska. Och den här tightening grejen då från till kroppen låter ju onekligen jättebra. Shampoo och balsamet will not use. Men du vet, man kan inte älska allting. Och det där med doften, måste dofta en gång till. Alltså jag kan inte ens beskriva vad den doftar alltså. Luktar fan inte gott i alla fall. Men riktigt riktigt bra box och riktigt bra start. Som sagt, har jag en reklam eller reklamlänk har jag alltid, men har jag en rabattkod och det så skriver jag allting ner i beskrivningen. Glöm inte bort att kika där innan du beställer, alltid. Så tack så mycket för att du tittade på den här videon. Hoppas ni är taggade på mer unboxing 2020, för det är jag. Ha det så bra nu, hejdå.